Ja, kära vänner. Det är en fantastisk tid. Det tror jag alla håller med om. Det händer lite grann. Sådär. Mm. Men vet ni vad? Det är konstigt. Det mycket som går igen. alltså, Det är nog helt otroligt. Ja. Det är nog helt otroligt. Mm. Conny fick jobba över i natt så... Ja. Det är mycket som står för dörren. Det är konstigt hur man någonstans känner att det här har jag upplevt förut. Det har jag sett förut. Det är lite déjà vu över allting. Mm. Konstigt. Hur ska det bli med allting? Valet i USA, kommer det spela någon roll för Sverige? Det vet man ju inte. Nej, det vet man ju inte. Men det kanske det kommer att göra. Oh. Donald Trump, ja. Mm. Hur går det med Ryssland? Tjat om nazister, nazister, nazister. Axelmakter. Vad var det där för någonting egentligen? Var inte det där är lite konstigt alltihopa? Mm. Ja... Joe Biden. Sinnessjuk. Ja... Kamala Harris. Ett smittsamt skratt. Mm. Alex Schulman, han tycker att Behöver man inte ha någon erfarenhet från utrikespolitiken om man ska hålla på med utrikespolitik. Ja, ja Familjen Wallenberg var ju i alla fall under andra världskriget rätt engagerad i svensk utrikespolitik. Tack och avskedsföreställning. Ja. Ska det bli allting? verkar ju liksom samma... tema på något vis men ändå inte. Men det kanske det är. Ja, vem vet liksom. Mm. Otroligt speciellt är det ju. Mm. Jag tänkte som eh, ingress då på det här myset den 9 20, alltså september 2024 2024 och jag tänkte säga grattis till min lillebror som fyller 55 idag faktiskt. Grattis Jocke! Eh, det är ju speciellt om man tittar bakåt vad som har varit. Jag behöver inte titta så långt som i Vikingarna. Det kanske räcker att titta låt säga 90 år. Ja, give or takes några dagar bara. Mm. Jag tänkte läsa en artikel ur eh, Nya Dagligt då, från för 90 år sedan. Och det är en hel del saker i den här artikeln eh, som är märkliga. Det handlar om Rudolf Hess. S. Sinnessjuk? Frågetecken. Mm, jag tänkte ha det som ingress och så tänkte jag säga Reda, eller Måndagsmys efteråt faktiskt. Eller okej, okay, jag kan säga det först också. Det är måndags ny vecka, ju det här. Nu är det stora saker på gång dessutom. Aha. Det är dags för ett måndagsmys. Ja. Här i alla fall i ju konstigt då, för 90 år sedan, och ni kommer ju känna igen en massa konstiga saker här. Rudolf Hess som redan 41 och 1941 tillbringar sin tid i brittiskt som ja, sedan 1941 alltså tillbringar sin tid i fångenskap. Ni kommer ihåg det där med den här flygresan? Kanske han kanske skulle mäkla fred? Det var något konstigt. Det visade sig att ja, det fanns olika falanger i den djupa staten som ville olika saker. Och ni kommer ihåg den där massören och så vidare. Mm. Han visar alla tecken på att lida av förföljelsemani. Han misstänker sina fångvaktare. Det, skulle en sån som Epstein aldrig göra kanske. jag vet inte. Vilka aldrig visar honom annat än vänlighet. Alltså, han hör röster viska från hörn i rummet. Han vägrar att äta med mindre... ja, att någon delar måltiderna med honom. Och Även då plockar han undan bitar av köttet som han fått för sig är förgiftade. Dessa avslöjar de av första detaljerna som lämnat som hästliv liv i fångenskapen göras idag av en reporter. Hess övervakas dag och natt av speciellt utvalda officerare och soldater. Han har sex sjukvårdare som sköter om honom och två specialister. Hans eh, fängelserum befinner sig i ett före detta sinnessjukhus som förut reserverade för så kallade gränsfall. Och enligt läkarna är ja, Häs själv ett, Gränsfall. Eh, Hess, eh, ja, han, han är aldrig våldsam. Och då han inte får saker som han önskar förklarar han med värdighet. Jag skall eh, hädanefter skriva ner mina order. Hårdare ord än så har han aldrig använt. Hess är ett patetiskt fall, anser läkarna. Han älskar och tillber fortfarande Hitler. och det, för honom en fruktansvärd upplevelse att förlora tron på Tysklands seger. Han talar gärna om sin mission till Storbritannien vilket han emellertid försäkrar var helt och hållet hans egen idé. His Hitler visste ingenting om den. Nej, Nej precis. Före Sicilien trodde Hess ännu på tysk seger men nu är han djupt orolig för Tyskland och Hitler. Men... Han, ja, Men även om vi förlorar den här gången säger han ska vi utkämpa ett tredje krig och vinna. Ja... Mm. Eh, konstigt. Hästsofficer Strang är endast kapten och han får följaktligen endast sex pund i veckan. Folk som varit indignerade med, medan de trott att Häst lever som en prins i fångenskap lugnas nu med att han endast får de vanliga ransonerna. Han dricker bara vatten. Eh, ja, vid öl eller whisky fördunklas omdömet, säger Hess. Mitt eh, arbete var att ge en bild av den allmänna opinionen åt fyrern, Och Det behövs klart omdöme för det. Eller för detta då. Eh, Han röker inte heller. Ty röker inte bort doften av landet. Och Hess älskar landet och allt vackert. Han är aldrig blind för, för vackra flickor, säger... Ja, det är ju jättekonstigt, Daily Mail-reportern. Ja. Men han exploderar om man det smink och läppstift. Han är ordentlig som en gammal för Puritansk i sina vanor. Hans idealism är genuin, fast en missriktad. Ja, han saknar balans. Det är läkarnas åsikt. han aldrig kommer att tillfriskna. Nej. Hans förföljelse mani. Ja, blir snarare värre och, och han har endast två saker att se fram emot. Eh, sinnessjukhus eller döden. Daily mail har, har så gripits av sig hem att han ser sig invigd i Guds rådslag och ger vår Herre en klapp på axeln för den gudomliga rättvisa han således låter i vederfaras Hitlers andreman. Ty även den som av idealistiska skäl sår måste skörda storm anser journalisten. Mm. Konstigt... Mm. Ja... Och konstigt dementerade fredsrykten också. Ja, ett tal i Helsingfors. där. Förefaller som man i Sverige vore nervös över att man inte är nervös i Finland. Konstigt där. Ja, jo, man vet ju inte riktigt vad det här handlar om. Eller? Ja, tittar man i gamla tidningar så där så verkar ju allt ha hänt förut på något konstigt vis. Jättemärkligt det här. Mm. Faktiskt. Mycket speciellt är det. Mm. Det kan man fan säga. Axelmakter. 41. Japanernas anfall mot Singapore. Axelmakternas befälhavare är Göring. Han fick höra det på radio. Av ja, Winston Churchill. Att det är konstigt? Hon är Hess där alltså. Ja. Och sen var det förhandlingar med han Joet också. Och sen var det några som hade samarbetat med nazisterna sen långt före... 38, ja. ja. Och förlänades Tyska örnens stora kors. 1941. Hur ja. var det med prins Bertil där? Som talare. Och Dertil på utlängdstungomål. mål? Ja... Tänk er när våra kronprinsar äger charm, Ja. Så på gossen satt vi i en här 38 årsmodell. Ja, 38, ja. Mm. Jag vet inte, det verkar ha smugits en del i buskarna. Stämmer det, jag tror Nej, Jag vet ju inte det, men jag får det intrycket i alla fall. Att han har... mm. och Donald Trump, han... ja, Han är galen och orange. Då, och dum och orange. och han säger att man, man kommer att ja, ta, ta tillbaka yttrandefriheten i Amerika. Han kommer underteckna en verkställande order som förbjuder alla federala anställda från samarbete för att begränsa tal och, och, och skrift. Och kommer att avskeda varenda fyr, federal byråkrat som är engagerad i inhemsk censur under Harris-regeringen. Ja, det där är ju konstigt alltså. Censuren där. Hur var det egentligen med den här ja. censuren i Sverige? Fanns det någon sån, Tror jag. Det fanns ju Statens informationsstyrelse med gröna och grå lappar där. Va? Distributionsförbudet och så. Ridinatt fick ja, tryckas i Danmark. Mm. Censuren, språkvården. Ja, det är konstigt det där. Mm. Faktiskt. Ja, det är tur att det inte är som i ja, Norge då till exempel. Där är det ju helt schysst allting. Mm. Ja, riksåklagaren Jörn Maurud är chef för ekobrottschefen på lönsätt Miljöbrottschefen är medlem i Arbetarpartiet. Och var och statssekreterare under Grethe Farmo och när hon var justitieminister. Hanne Bjurström och Hann, Anniken Huitfeldt satt i samma regering som Faremo. Vem är justitieministerns med rätt gissning? Hanne Bjurström. Ja, är det så i svenska politiken också, tror jag? Ja, det är ju klanderfritt här i Norden naturligtvis. Nu går det inte så bra för det norska kungahuset, men det går strålande för det svenska. Mm, danska går bra också tror jag. Kungahus verkar modernt. Ett säkert kort. Mm. Ett Framtidsprojekt. liksom. Ja. Och Alex Schulman han har skrivit något konstigt sådär. Han undrar, han, vi vet inte riktigt vad det här kan bero på riktigt. Men... Om vi säger så här då, det handlar om utrikespolitik. Ja. Måste man inte ha erfarenhet av det? Ja, det behövde man ju inte ha och det såg man ju under andra världskriget, vid tiden för allt det vi pratar om nu. Då såg man ju det, för då var det någon där... Ja, Günther va? Ja, just det. Christian Günther. Och sen var det ju han där med Washington förhandlingarna också. Uddén va? Ja. Ja, den där var aldrig riktigt sådär populär hos den amerikanska finansministern Morgan Thou, var det inte. Henry Morgan Thau junior. Ja. Mm. ja. Det var konstigt det där allting. Men det verkar ju var, ha varit på det viset att man hade rätt mycket kontakter från svensk sida. Eller då från, ja vad ska vi säga, den djupa statens sida i alla fall in i den amerikanska statsapparaten redan då. Det var ju det här med bröderna Dall och alla de här grejerna. Och Washingtonförhandlingarna, de var ju intressanta. Men man hade ju så mycket hållakar tydligen på de allierade så att det blev liksom ingenting det här med Tyska örnens stora kors. Man skyllde på brorsan helt enkelt. Han blev ju galen helt enkelt. ja mm. Det var ju konstigt. Eller hur? Var inte det? Nej, det var ju inte så konstigt. Det var ju rätt givet. Faktiskt. På tisdag ska emellertid Ulf Kristersson utse sin nästa utrikesminister. Och helst av allt skulle han vilja välja sig själv till posten. Det undrar jag. Vi kommer tillbaka till Kristersson. Vore det inte enklast och tydligast falla alla inblandade? Men nu går inte det. Och då får Ulf välja second bäst och de politiska kännarna är överens. Det rör sig om en Handfull kandidater som slåss om jobbet, en rätt brokig samling med en enda gemensam nämnare. De kan inte särskilt mycket om utrikespolitik. Nej, Nej men jag andra har utrikespolitiken alltid gått ut på att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. Så vad är problemet egentligen? Observera, jag skriver inte det här som kritik mot regeringen och det här är ett fenomen som funnits länge och varit minst lika utbrett när Socialdemokraterna haft makten. Det är inte ens en kritik, förresten. Det är en uppriktig fråga. Hur kommer det sig att det aldrig finns några som helst krav på de nyutnämnda ministrarna? Tidigare? Att de har tidigare arbetat med områden de ska basa över? Du skulle inte anställa en busschaufför för jobbet som svetsare men i politiken tycks andra regler gälla. Bara man är politiker så är man plötsligt allt på samma gång. Nån sorts vandrande genier Sätt dem på vilket departement som helst och det ska inte vara några problem. Ja, så skolan, säger personen som jobbar med migration hela livet. Ja, jag kan ju ingenting om skolan, men det blir bra. Utrikespolitik, säger hen som bara arbetar med kommunfrågor. Give it to me. Ja, Sanningen var ju att han bara var inkastad. Han hade väl inte funderat på Turkiet ett ögonblick. Titta bara på Billström. När han utdrogs, utsågs till Utrikesminister hade han trots allt en väldigt lång politisk karriär. Ingen erfarenhet av utrikespolitik alltså. Men uh, för mig är det en gåta, var det en gåta när han valdes. Alltså, jag tänkte, är det inte ganska svårt jobb det där? Är inte de utrikespolitiska frågorna rätt snåriga? Vore det inte bra att, uh, att en som får jobbet var lite insatt i ämnet från början kanske? som bara körde på. Turkiet är en demokrati intygan efter en kvart på posten. Han gjorde det med en jävla pondest. Värsäkert som han suttit på kammaren i tio år och studerat Turkiets statsskick och nu kommit ut med besked. Men sanningen var ju att han bara var inkastad. Han hade väl inte funderat på Turkiet ett ögonblick. Han visste inte vad han pratade om. och Kunde vi kräva det av honom? Men han hade ju inte jobbat en sekund med de här sakerna. Och nu händer det igen. Det mest förhandstippade namnet för att ta över som utrikesminister är Johan Forssell. Före valet var han Moderaternas rättspolitiska talsperson och då tänkte alla eh, att han sen skulle bli justitieminister. Han blev biståndsminister. Mm. Ja, vad kan det bero på tror jag? Mm. Ett område han, så vet jag, jag vet, dittills inte lagt ner en minut på i sitt politiska tal. Nej, men han kan, kanske kan de rättsliga grunderna på något sätt. För nu ska vi nog tänka på att i de här tiderna så är det planerat. Det är ingenting som bara sker. Det är inte bara inkastat. Mm. Faktiskt. Och nu alltså nästa utrikesminister. Trots att ingen någonsin hört honom formuleras som en utrikespolitisk fråga. Någonsin. Jag blir inte klok på rekryteringssättet helt enkelt. Tätt efter Orsell kommer spekulationer kommer då någon Maria Malmer Stenegard, Migrationsminister. Kan, migra kan migration. Duktig på att minska invandringen till Sverige. Erfarenhet av utrikespolitik. Absolut ingen alls. Jag blir inte klok på det här helt enkelt. I alla andra branscher arbetar man sig upp, gör hundåren och man sliter och stretar. Man lär sig. I takt med att man blir mer kompetent får man högre positioner. Till slut blir man chef. Så är det överallt utom i den högsta politiken. Det är alltid en, ingen kritik. Det är en fråga. Varför spelar inte erfarenhet någon roll? Därför det här handlar inte om vad Alex Schulman inbillar sig att det handlar om. För annars är det helt givet. Det här handlar om enskilda vinstmaximeringsintressen. Och ingenting annat. Och så har det varit väldigt, väldigt länge. Det här de firas gäng där 1950-1907 för Liberalerna. Mm. I riksdagen. Då hade det här tagit en jävla fart alltså utrikespolitiken. Det kan man säga. Mm -mm. Det, var ju inte, ja, det var Gustav Oskar som var över va, i Bortrasien. Mm. Mm. Kristian Birkeland tänker vi på. Ja. Vi tänker på Norsk Hydro. Mm. Vi tänker på Norsk Atomkraft. Vi tänker naturligtvis på Ljungaverken och Rukan. Mm. Och sen var det motståndsrörelsen som skötte sin ledningsfunktion från Stockholm på telefon. Ja hur kan det här komma sig egentligen? Det är ju jättekonstigt alltihopa. Eller? Jag undrar om det här ska upp i dagens ljus? Man undrar ju faktiskt. Ja... Oh. Mm. Ja... Det är ungefär som den svenska kändiseliten som skådespelare, sångare, musiker, konstnärskluddar, författare, kockar och allt annat i vår Herres samtidigt. Och som sväljer det här, alltså tuktar och järntvättad som han är. Alltså. Mm. Jag undrar vad det ska vara för någonting. Som leder. Mm. Vad ledning är för någonting. Nej, det undrar inte jag. Det gör jag inte. Jag vet det mycket väl. Mm. Men jag undrar när fler ska inse vad det här är för någonting. Det är ett folkbildningsprojekt. Det handlar om att skapa en optik. Det handlar om att skapa en större allmän förståelse. Ett större medvetet medvetande. Mm. Faktiskt. Och Dagen till ära så la jag upp en bild då på någon liten typ motsvarande korvettartad. Längst till vänster där. Då, en japan alltså. Sen är en tysk båt. En Ja, Supplybåt eller tankfartyg kan man väl säga som fyller på en... Eller ett hangarfartyg kan man nästan kalla det för också. Det är flaggskeppet eller flaggan. Alltså flaggen seglar på den här båten. Alltså. Det är det... Ja, amiralitetet skulle man kunna säga då. Eller sjöstridsledningen i alla fall. Mm. Och de är då från Japan och de är från Tyskland. Och de är från Italien. Det verkar ju konstigt. Och, och sen så ser Leonardo DiCaprio väldigt förvånad ut alltså. Mm. Ja det där är ju märkligt. Hur det kan bli så där. Mm. Och, och om vi ska prata om Kristersson och det här med slavar. Och, för det är en gammal grej och nu har det kommit en bok om det här om slavar. Och det verkar som att vi har hållit på med människohandel i, i ganska så långt Väldigt långa perioder helt enkelt. Men det har vi aldrig riktigt fått klart för oss. Nej. Kinas internationella adoptionsprogram ska upphöra helt då och man förfasar sig på olika håll av olika anledningar ska jag väl tillägga då kanske. Undantag kommer bara att göras vid adoption av styrbarn eller om kineser i utlandet vill adoptera biologiska släktingar meddelar talspersonen Mao Ning vid en presskonferens i fredags. Några förklaringar till beslutet gav hon inte, förutom att det var i linje med en internationell trend. Ja, det är väl det. Vad är den där internationella trenden då egentligen? Här försöker man ju göra det till att då, Kina har ju inte den här enbarnspolitiken längre då blir det då en krympande eller fallande demografisk kurva. Men, men det var väl inte riktigt problemet kanske i det här sammanhanget. Nej. Några förklaringar till beslutet gav hon inte förutom att det var i linje med internationell trend. Ja, så där och så. Och, och, men mycket har hänt i Kina sedan 1979 när landet införde ettbarnspolitik. Och många familjer tvingades ja, överge sina barn. 49, ja. Då införde man det där. Var inte det några seger Åh, det där 79 också på något vis? Mm. Ja, man får ju en känsla av att det här kan vara riggat rätt så ordentligt. Rätt långt Jag Hörde han talas om ai ja, som första gången där? Var det Marcus Wallenberg Vad då, var det 78 det då? Ja, konstigt. Begränsningen som är hårt kritiserad för att lägga sig i människors privatliv motiverades med att landets ledare vill stoppa en skenande befolkningstillväxt. Uh, idag står Kina inför motsatt problem. Befolkningen minskar och få, få familjer följer regimens uppmaning att skaffa tre barn. Samtidigt är Kina idag ett rikare land. Färre människor behöver överge sina barn. Mm, när de övergav sina barn, åt de med, dog de då? eller? Mm. Ja, det skulle i alla fall inte vara så att någon köpte barnen sådär. Det gick, det gick väl inte för sig så, då, så länge inte någon gjorde det i organiserad form och dog alltihopa då så att säga. Man skulle kunna tänka sig att det var tänkt så också. För det är väl ingen som har utövat något politiskt inflytande över Kina i de här sammanhangen. De djupa staterna har aldrig funnits där under den hela den här kolonialväldestiden Eller? Ja, jag vet ju inte. Det kanske var rymdödlor eller någon religiös konspiration som låg bakom. Tempelknektar kanske. Jag vet inte, fan alltså. mm. ja, det där är svårt. Det är svårt. Ja... Och, och, ja. Nu avbryts det som har varit världens största, adoptions, världens största internationella adoptionsprogram. Totalt har runt 160 000 barn från Kina Adopteras till familjer i Europa och Nordamerika, i något som kommit att beskrivas som den näst största utvandringen av barn i historien. <hör> ja. Och som flera andra länder har adoptionsprogrammet skakats av skandaler. En del barn som adopteras bort har inte alls övergivits av sina föräldrar utan har stulits. Jaha, mest känd är Hunan-skandalen, en liga med statstjänstemän Barnhemspersonal i provinsen Unan dömdes 2005 för att ha kidnappat och sålt barn som varken var föräldralösa eller övergivna till barnhem som gjorde dem, gjorde dem tillgängliga för adoption. Liknande mönster upptäcktes 2009 i Guizhou där lokala myndigheter tagit runt 80 flickbebisar från sina familjer och lämnat dem till barnhem som adopterar bort dem eller med förfalskade dokument. Ettbarnspolitiken har också lämnat ett öppet sår bland, de, bland mammor, alla de mammor i Kina som inte klarar av att betala den straffavgift som är utgick för de som skaffar fler än ett barn och därmed är det inte så något annat val att överge sin bebis. Andra bär på trauman av tvångsaborter, tvångssteriliseringar som följd av ettbarnspolitiken. Ja. Sverige började adoptera barn från Kina offentligt, alltså eller öppet. Alltså. 1992. Mm. Totalt har över 4000 kinesiska barn adopterats av svenska familjer. Men sedan några år tillbaka arbetar ingen svensk organisation med adopt adoptioner från Kina. Och däremot tog de slutet att upphöra med internationella adoptioner emot med oro i USA där flera hundra familjer är mitt inne i en process att adoptera från Kina. Många av dem har redan kopplats samman, kopplats samman med ett barn som de haft kontakt med och skickat Födelsedagspresenter till det. De har bara väntat på att hämta barnet vilket försvåras. försvåras under pandemin. Och nu väntar de på svar om vad som kommer att hända med deras adoption. Det är fruktansvärt för dem alltså. Och barnen då? Sitter någon i Shanghais borgmästares råd till exempel? Vet man det? Eller har någon gjort det kanske? Det vet inte jag. Nej. Konstigt alltså. Mm. Och Nil och Josef Saj och Jack Ma. Det verkar ju början han satt ju till och med i Alibaba. Ja, vad är det här för något? Ja. Och adoptionscentrum här i Sverige, det vet ju alla då. Samarbete med... Kinesiska centralmyndigheten har fungerat väl, säger man. Det som man slår upp det man behöver bara googla det. Alltså, så hittar man det på första sökningen. Liksom. Och ja, När uppgiften om barnhandel i Hunan-provinsen kom såg föreningen allvarligt på händelsen men den gjorde ingen egen utredning, såklart. Inte. Adoptionscentrum är världens näst största förmedlare av internationella adoptioner. I fjol avslutade föreningen sin verksamhet i Kina. Ja, det här är några år gammalt nu. Alltså. Mm. Men, men de hade ju någon sån här... Ja. Kerstin Gedung, verksamhetschef på Adoptionscentrum, vill inte ställa upp på intervju. Då. Och, och, och Hon har valt att besvara DNs frågor skriftligt. Hon skriver att samarbetet med kinesiska centralmyndigheten under alla år fungerat väl. Hur arbetar ni för att säkerställa att barnen verkligen var övergivna? Oh, de hade besökt barnhem och sett att de var fulla av barn. Och, och, och på, grund av ett, på grund av ettbarnspolitiken alltså. Och, och därför tvingades föräldrarna lämna ifrån sig barnen. Ja. De pratar med alla föräldrarna också. Ja. Ja, detta är en verklighet som vi har ja, förhållit oss till. Och vi vet att barnen fanns på barnhemmen vid tidpunkten för adoptionen. Ja, men hur säkerställde ni att donationen på 3000 dollar per barn verkligen gick till barnhemmen och barnen? Eh, vi har aldrig sett dessa avgifter som någon donation utan som en obligatorisk vårdavgift. Den användes för att förbättra livskvaliteten för de barn som blev kvar på barnhemmet. Det var inget unikt för Kina. När vi besökte barnhemmen på plats kunde vi se att standarden ökat efterhand och barnen fick bättre ja, och personalen vidareutbildades i barns behov. Svenska och kinesiska myndigheter sanktionerade avgiften. Ja, ja han har inte haft några problem med, med, med djupa staten i, i Kina. Uh, Xi Jinping? Nej, nej, det har han inte. Ja, ni förmedlade adoptioner från ett antal barnen som blev utpikade i Unan-skandalen 2005. Vad gjorde ni för att utreda uppgifterna? Både adoptionsorganisationen och den svenska tillsynsmyndigheten så såg allvarligt på det inträffade. Dialoger fördes mellan svenska och kinesiska myndigheter. De ansvariga i Kina redogjorde för en utredning som gjordes och de åtgärder som den ledde till. Ja. Vad kan det ha varit för några som var ansvariga där då? Vi har träffat en, en familj som adopterade från Kina eh, ja, i Adoptionscentrum efter att landet ratificerat Haagkonventionen. När de senare sökte flickans rötter visade det sig att hon var stulen av polis. Hur reagerar Adoptionscentrum på det då? Ja, vi, vi kan inte och får inte kommentera enskilda fall. En tidigare anställd på adoptionscentret anser att ni saknar barnperspektiv, att det råder en klappjakt på barn samt att ni objektifierar dem genom att kommentera barnets utseende. Hur reagerar du på det? Vi kan inte kommentera det här. Nej, uttalet får stå för den personen. FFIA uppger att ja, de erbjuder alla adopterade ett DNA-test. Är det något ni också har funderat över? Vi tycker det är ett fint erbjudande och skulle önska att detta kunde erbjudas alla adopterade från Kina genom svenska statens försorg. I ud rapporten om Kina från 15 respektive 19 står det att handel förekommer med barn för illegal adoption. adoptioner. Ser ni på den informationen? Handel med barn är aldrig adoption, det är barnhandel. Ja, tyvärr är inte Kina på något sätt unikt när det gäller barnhandel utan dessa fruktansvärda brott förekommer i många av världens länder. Ja, vi ska se senare här idag när vi kommer fram till vikingarna om det har förekommit tidigare. De adoptioner från Kina som vi förmedlade under de angivna åren var alla barn med multipla särskilda behov. Vi är övertygade om att dessa barn har blivit övergivna på grund av sina särskilda behov och ingenting annat. Ja, jag vet inte. Och, ja, för, för under sin tid som ordförande för Adoptionscentrum för Sverige fick Sverige Ja, fick Sveriges statsminister Ulf Kristersson, Moderaterna, larm om misstänkt barnhandel gällande adoption från Kina? Trots det fortgick adoptionerna från landet, avslöjade DN. Eh, DN har granskat 11 kinesiska barnhem, som om förmedlade adoptioner från eh, ja, Kina Så under Kristerssons tid som ordförande till, 2003-2005. Till Och frågan är ju här nu alltså... Eh, vad är det där för någonting? Vad är Kristersson för någon i det sammanhanget? Mm. Man kan säga att den sida som motverkar den djupa starten har det klart för sig. Helt säkert. Kanske Kristersson har skit under naglarna. Mm. Mm. Hans krage som var bländande vit. Mm, det var inte snodda skepps egentligen, men jag hade stängt lite skit i alla fall. Um, enligt Research China, som är kartlagt i illegala adoptioner som DN intervjuat, beskrevs barnen i adoptionshandlingarna ofta som övergivna och upphittade. Men så var sällan fallet. Istället köptes eller kidnappades barnen ofta av fattiga familjer som stred mot ettbarnspolitiken som rådde i landet. Och när adoptivföräldrar kom till Kina krävdes de på en donation på 3 000 dollar, motsvarande 24 000 kronor på den tiden. Pengarna hamnade ofta direkt i barnhemmen. Varken den svenska myndigheter eller adoptivföräldrar fick veta vad pengarna användes till. Enligt Research China var just donationerna något som drev på handeln med barn. Ett barnhemsbarn hade runt Barnhemsdirektör hade 150 dollar i månaden för varje barn. för förmedlade fick med 3000 dollar. Det blev en slags fond som till honom att göra ja, betalningar upp till 500 dollar per barn och adoptera bort dem för 3000 dollar och göra en fin vinst. Redan 2004 skrev DN om barn som köpt från sjukhus och senare sålts. DN uppger att Research Chinas databas visar att det var ingen isolerad händelse. Enligt Adoptionscentrum Ja, då var det informationsansvarig Margret Josefsson fick Kristersson den informationen. Vid alla större händelser informerades ordförande och styrelse, säger hon till DN. Trots varningstecken fortsatte adoptionerna. Man ville gott, man nöjde sig med de svar man fick från Kina om att allt gick rätt till. Vi litar även på den svenska tillsynsmyndigheten i det här. Mm. Och, och SVT har sökt Kristersson för det här, det var något år sedan. Sådär. Ja... Men vad är det här för något då? Kristersson fick larm om sålda barn. Adoptionerna fortsatte. Det är ju nästan lite över hela Kristersson-grejen alltså. Är han eh, norra Europas hjärndöaste jävla eller är det något annat det här alltså? Ja, hur ska man få stil på det där alltså? Mm. Hur ska man få befolkningen att vakna? Hur ska det gå till liksom? Rent Pedagogiskt. Mm. Det här är ju ingen ny företeelse visar det sig då. Det kanske man ska tänka på också. I den meningen. Mm. Och då blir det alltså dags för vikingar helt plötsligt. Och Ja, det är ju konstigt alltså. I en mästlig historia om vikingatiden alltså. Ja, våldet och slaveriet var grunden för vikingarnas expansion. Är rubriken. Det är ju som att man undrar lite här om det, det kanske... Ja. En mästlig historia om vikingatiden framställs i våldet som Nordens kulturella exportvara. Arkeologen Neil Price Ja, det fanns Pride Neil Pride. Mm. Eh, når långt bakom myterna och stereotyperna. Jesper Högström läser den fascinerande ask och Emblas barn. I 16-årsåldern gjorde jag ett försök att introducera en australisk utbytesstudent för den svenska kulturen. Hon presenteras med en engelsk översättning eh, av min absoluta favoritbok Frans G. Bengtssons Röde Orm. Men hennes reaktion gjorde mig besviken. En hemsk bok om hemska våldsverkare som for omkring och mördade oskyldiga och försvarslösa människor. Ja. Inte en helt originell syn, naturligtvis, på det vi brukar kalla vikingatiden. I sin svenska historia från 1970 var Willem Moberg till exempel noga med att slå fast att våra glamorösa förfäder i själva verket var hänsynslösa gangsters. Moberg inledde också sin historia med att påpeka trälväsendets enorma proportioner i det gamla Sverige. I medveten polemik med nationalistiska författare som att framhålla Sverige som en ja, frihetens stamort på jorden. Mm. Det verkar vara liksom, det är allt från Häst jag vet inte vad. alltså. Kanske är det ändå enklare att se, se de sidorna utifrån, utifrån och då behöver utsiktspunkten inte ligga så långt bort som Australien. I engelsmannen Neil Price nya mästliga historia om vikingatiden framställs våldet som epokens svenska musik under Nordens kulturella spetskompetens och exportvara. Slaveriet är en grundbult i en cyklisk ekonomi som bygger på att man erövrar slavar som i sin tur Bidrar till expansionen genom att säljas eller sättas i arbete. Trälar drev stora delar av all verksamhet faktiskt. Och det kan man ju tycka är konstigt. Alltså, den här industrin alltså, som gjorde vikingatågen möjliga. 2650 dagsverken, påpekar Price i en av de belysande detaljer som gör hans bok till en sån upplysande upplevelse, gick åt för att bygga ett enda vikingaskepp och ytterligare 13 000 arbetstimmar att, gick åt för att bearbeta järnet i nitar och beslag. De enorma ull, den enorma ullproduktionen som var nödvändig för drakskeppens segel, ett enda segel krävde tre eller fyra årsverken. Alltså byggde troligtvis helt på trälkvinnornas arbete. Andra bortrövade kvinnor fick bli vad som idag skulle kunna kallas för sexslavar. Proceduren som Geijer i sitt nationalromantiska epos Vikingen beskrev i raderna. I Valand tog jag mig en mö, i tre dagar grät hon och så blev hon nöjd. Ja, Genetiska undersökningar visar att en stor del av Islands befolkning härstammar från importerade keltiska kvinnor. En rosenröd syn på detta skulle vara att hundratals eller rentav tusentals kvinnor från områden från Irländska sjön plöts, plötsligen hittade nordiska pojkvänner med vilka de ville börja ett nytt liv i Nordatlanten kommenterar då författaren Price lite torrt. Ja. Ett citat som visar varför price bok, trots den bedövande mängden av arkeologiska data, ändå är lustfylld läsning. Henrik Gundernäs översättning är även något av ett mirakel utförd med en stilkänsla man sällan finner när en engelsk sakprosa ska tolkas. Engelskan är trots allt fattigare. Den har många mer ord men kan inte så att säga, precisera lika bra som man kan när man kan bygga ord genom att sätta ihop dem som vi kan i svenskan. Inte bara har han den sortens vinnande humoristiska tonfall som faller sig lätt för britter när Adam av Bremen av moraliska skäl vägrar återge hur det egentligen gick till under det stora blotet i Uppsala, utbrister han Fan också. Och när Snorre påstår att de stupade kämparna i Valhall belönades med brynjor som sittunderlag på långbänkarna kommenterar han ganska obekvämt, skulle jag tro. Eh, framförallt har den poetiska blick som kan få arkeologiska fynd att tala. Det sker ibland genom rena kataloger av märkligheter, sånt man finner i vikingatidens gravar. Ett svärd kunde köras lodrätt ner i graven eller också kunde en sköld läggas över ansiktet eller vid livet. Ett mynt, ett enda, som redan var hundra år gammalt och bankslits kunde läggas in vid en döden. Det finns en serie gravar där alla liknande håller en slät vit hand i stenen. I något fall har en häst letts ner i graven och faktiskt stått på liket innan den har slaktad. Kanske är allt detta bara tablåer, spekulerar Price. Slutscenen i Hamlet. Obegriplig om vi inte känner till det rituella drama som lett fram dit. Så ser hans tillvägagångssätt ut. Även om han inte är en fiktionsförfattare som kan tillåta sig att fylla i den saknade berättelsen suggererar han fram vår känsla av att berättelsen finns där. Det alla dessa detaljer, Price och andra arkeologer kunnat forma, den stora bild de skriftliga källorna utlämnat. Ett krigsherresamhälle växer fram efter det stora sammanbrott på 530-talet som avslöjades av vulkan, vulkanologer, klimatkatastrofer som, vågar Price mer eller mindre fastslå, ligger bakom myterna om Fimbulvintern, gigantiska vulkanutbrott i Mellanamerika. Tre år utan sommar i Skandinavien, halva befolkningen stryker med. Räderna har förekommit länge och eh, så att säga i mediaskugga. innan vikingarna stormar in i den upptecknade historien genom den berömda räden mot Lindisfarne 793. De eskalerar genom en inre dynamik. Hela migrantsamhällen färdas snart runt Europa och sprider ärror. Price betonar hur välplanerade och välorganiserade de måste ha varit. Samtidigt är det relativt sett jämlika. Ambulerande pirat piratsamhällen. Är inte så olika de vi har vittnesbörd om från 1700-talet. Lika fascinerande, lika lätta att romantis romantisera. Lika långt från Geijers viking som Pirates of the Caribbean är från verklighetens svartskägg. Det är storheten i Prices bok. Eller Price -bok. Bakom myterna och stereotyperna suggererar han fram en verklighet som är både ja, mer främmande och mer detaljrik än något annat vi har kunnat föreställa oss. Kammarna som avslöjar hur stor vikt dessa mc vid sina frisyrer. Strykbrädor av valbensplatt och dekorerade med vackert slingrande djur. Där kläderna ströks med hjälp av ovala glättstenar av ihåligt glas. Grön eller blå, där en flat sida lades mot plagget. DNA-signaturerna från några husmöss på Madeira som avslöjar en okänd landstigning av ett danskt vikingaskepp. En gång i tiden. Hamlets dödsscen med rekvisita och stupade skådespelare utströdda på scen. Tack eh, vare Neil Price är resten faktiskt inte tystnad. Nej. Ja, vi har sagt det några gånger att vi kan dra det bakåt och nu kommer det här att dras bakåt då. Mm. Och vi har ju varit inne på det där och de här metoderna då, de pedagogiska metoderna, och jag vill säga, att säga, utöva, utöva makt. Religionen och dess roll i de här sammanhangen. Mm. Ja, faktiskt. Ja. Mm. Ja, ekonomi ja. Mm. Ja, det är speciellt. Den här gången måste träsket dräneras. Nu är det Wänblads tredje då. Om Sida. Och, och, och det förefaller vara rent hus på allt annat än korruption i den här. Stockholmsbyråkrati alltså, i det bygget. Det verkar finnas bara sånt. alltså. Det verkar helt hopplöst. Och, och nu är ni ju klarspråk. Alltså. Nu, nu kan man säga så här att om vi tar bort alla de här äh, ja, ingångsvärdena som vi håller oss med då, när det gäller Vändblad, då, så ja Det finns inte så mycket att anföra mot. Alltså. Mm. Träsket, Klägget, det bistånds, biståndsindustriella komplexet det finns många termer att välja på för den som vill skriva, beskriva det symbiotiska förhållandet mellan sidan och 17 strategiska partnerskapsorganisationer, SPO, som lever på biståndsmyndigheten årliga miljardstöd. Mm. Ja, dessa skattefinansierade så kallade civilsamhällesorganisationer mobiliserar nu för att stoppa regeringens omstöpning av biståndet. Bland annat via den gemensamma intresse och lobbyorganisationen Concord som i sin tur finansieras med ett årligt bidrag från Sida på runt 10 miljoner kronor. Intimiteten i det bidragsindustriella komplexet kan till exempel illustreras av att organisationen Forum Sivs nuvarande ordförande som beskrivit regeringens politik som en krigsförklaring tidigare var biträdande generaldirektör på SIDA eller av att generalsekreteraren på Svenska Missionsrådet, SMR, under åtta år var chef för en avdelning på SIDA som finansierade SMRs biståndsverksamhet. Hennes efterträdare som avdelningschef på Sida har i sin tur tidigare arbetat på forum SIV och hennes företrädare gick direkt från Sida till att bli biståndschef på Rädda Barnen och fick därefter jobbet som generalsekreterare på den kyrkliga sbo Diakonia. Alla känner varandra, säger en initierad källa som arbetat för flera SBO-er och just därför önskar vara anonym. Den förre generaldirektören Karin Jämtin var för övrigt chef för de eller för det Sida finansierade Olof Palmes internationella center i början av 2000-talet. Alla känner varandra, ser en initierad källa som arbetar för flera SBO-er och som just därför önskar vara anonym. Det bekräftas också av en intern revisionsrapport på Sida som först uppmärksammades av den fristående biståndsgranskaren Johan Westerholm, Ledarsidorna.se, 28.4. Rapporten beskriver situationen på Sivsam, den enhet som... eller på Sida med dussintalet medarbetare som ansvarar för bidraget till SBO-ernas biståndsarbete. Merparten av medarbetarna på enheten har arbetat på någon civilsamhällsorganisation, Så även enhetsledningen. De flesta därutöver har vänner, familjemedlemmar och bekanta som arbetar på dessa organisationer skriver internrevisionen. Som också noterar att Sivsam i sina rekryteringsannonser beskriver som meriterande att ha arbetat på någon av organisationerna som Sivsam finansierar. Sida brukar bemöta kritik mot klägget i biståndsbranschen med att Sida har tydliga rutiner för att hantera jävsituationer. Fan om man ska säga om det här alltså. Man skulle kunna säga att man skulle kunna lägga ner det där. Vad fan ska vi med det där till? Vad globalistintressena ska med det där till, det fattar vi bara alldeles för bra alltså. Mm, det kan man säga. Ja, det är ju konstigt alltså. Uh, ja Ja, Internrevisionsrapporten motsäger den bilden. Revisorerna som intervjuat chefer och medarbetare på sidan återger hur svårt det är att få ihop jävspusslet och att eh, handläggningsansvaret för SBOerna fördelas utifrån eh, vad som är möjligt. Ja, Det är ingen lekstuga alls. Och Vad som är möjligt eh, och inte kan eh, dessutom snabbt förändras det det har varit flera exempel då man har behövt fördela om ansvaret. Om till exempel en programansvarig nära vän börjar på en SBO som medarbetaren varit ansvarig för, skriver internrevisorerna. De konstaterar att det inte heller finns någon systematisk rotation av SBO-ansvaret på Sivsam, utan en och samma handläggare kan ansvara för samma organisation under lång tid. Revisorerna varnar för att det finns risk för att nära relationer mellan sidans handläggare och SBO kan uppstå. Ja, jag vet inte. När ska vi börja betrakta oss som jäviga? Redan nu eller när hon börjar? Undrar en handläggare när hennes chef blir rekryterad av en SBO. Eh, är jag fortfarande jävig om jag inte eh, tror det själv? Eller eh, Undrar en annan. En tredje vill ha vägledning för hur de ska hantera att hans fru fått jobb på en SPO som han själv dessutom har haft som kund innan han började arbeta på sidan. Fjärde av sig undrar hur det ska kunna fattas beslut i ärenden där alla på avdelningen kan betraktas som jäviga. Ja, ursäkta mig alltså, men mm, man sätter lite i halsen alltså. I internrevisionsrapporten beskrivs också hur medarbetare och beslutsfattare som förklarar sig beslutsjäviga gentemot gentemot en SBO ändå närvarande ärende det som rör samma organisation ska diskuteras. I rapporten skildras bland annat möte med Sivsams så kallade enhetskommitté där flera tidigare anställda på en SBO kom med synpunkter på den fortsatta beredningen av en, av en ansökan från den samma. Intervjupersonen beskrev känslan i mötet som att det eh, ja, fanns starka band i organisationen från alla håll skriver revisorerna som drar slutsatsen att det finns risk för att jävsbestämmelserna i förvaltningslagen inte efterlevs. Och den här byråkratprosan då, eller kanslisvenskan, den är ju lite sådär på det viset att... Ja. Den lämnar utrymmet för, ja, för vidare tolkning helt enkelt. Ja. Meningen är nog inte att det ska göra det. Alltså. Det ska nog vara klara rågångar här. Det är alltså inte. Det är rena jävla skämtet. Och det är gjort för att vara ett skämt alltså. Ja. Men det är inte bara inom Sida som roller blandas ihop utan också hos SBOerna. Min källa beskriver till exempel hur SBOer i den mån alls följer upp resultat av verksamheten kan anlita konsulter som både får i uppdrag att utvärdera biståndsinsatser och att hjälpa till för att finna en ny finansiering för samma insats. Att Sida i så hög grad låter SBOerna utvärdera sig själva beskriver källan som korruption enligt alla gängse definitioner. Jag vet inte... Hur, hur fan tydligt ska det behöva bli? Det här alltså? Det är ju lite pinsamt alltså. Men, men det kan ju vara så att det här måste visas för befolkningen som fortfarande tror att det här är någonting bra. Det här är ju värre gangsterism, än vad, eller banditism kanske man ska kalla det för istället. Än vad vikingagänget höll på med. Det är helt otroligt. Ja. Som sagt att sidor är så hög då låter sbo utvärdera sig, utvärdera sig själva beskriver ja, som korruption i alla gängse definitioner. Ja. Och, och det gör väl då förhoppningsvis också den nuvarande biståndsministern Johan Forssell då som har en i alla fall någon form av juridisk bildning i de här sammanhangen. Vi får väl se. Och, och Jag vet inte. Han kanske inte ska vara ute. Vi vet ju inte hur det där ska bli. Men det känns ju lite grann som att Billström med avseende på den kritik han får i, i medierna. Som först kan kännas lite svavelosande. Men sen går det liksom till sig. Alltså. Han har på något vis bärande poänger i det här. Och framförallt så verkar han ju vara bra på ja, konvenansen. Eller... Protokollet? Och har man inte ens formerna klart för sig? vet jag inte Nej. Han är ju liksom en, en, en tjänstemanna-typ på det viset. Men behöver det vara så dåligt? då? Jag vet inte. Det är samma sak med Kristersson. Jag vet inte där heller. Barnhandlare, absolut, i det här. Men frågan är varför? Frågan är varför. Det vet vi inte jag någonting om. Alltså. Men man kan ju säga så här. Det här är ju lite oerhört svårt att genomföra det här folkbildningsprojektet för svensk vidkommande utan en sån figur alltså, i den rollen. Jag menar det blir ingen som tar honom på allvar på det viset. Han är ju. Och han ger ju inget sånt där äh, direkt intryck av... Jag vet inte faktiskt, det är konstigt. Ja... De idéer som hittills har presenteras tyder på att de medel som idag förmedlas via sbo istället ska gå direkt till Sida. Eh, från Sida till organisationerna i mottagarländerna. Ja, det kan man ju säga. Det låter onekligen mest som att flytta träsket till en ny plats. och om Forsell däremot dränerar den biståndspolitiska sum sumpmarken kan han istället använda den för att plantera något nytt. Alltså? Ja, vi kanske inte behöver det där. För det, va, vad ska de där bistånden göra? De har ju ändå inte kommit någon... Det finns ingen mottagarsida för den är naturligtvis genomkorruperad. Det var det, annars går det inte. Det är ju så. Ja, men hur ska man andra, annars kunna exploatera andra länders befolkningar och naturresurser? Om man inte har kontroll på det statsskick som råder. Det finns ju ingen möjlighet i det. Liksom. Faktiskt. Ja... Som sagt, och det ser inte bra ut för de norska kungahusen och folkliga uppslutningen för landets, eller kring landets monarki är i fritt fall, rapporterar NRK och ja, Det är en opinionsundersökning för Norstedt som visar att kraft, en kraftig ja, majoritet av norrmännen, 70% vill att kung har Harald fråntar prinsessan i senaste titel. Och det där är ju jättekonstigt. Och bara 62% av de tillfrågade stödjer monarkin. Och jag undrar ja, hur det är egentligen. Mm, och det har ju sjunkit rätt bra nu här. Ja, på sistone har den norska kungen dragit på sig mycket publicitet som inte tagits väl emot. Bland annat har prinsessan Märta Louise firat ett kommersiellt eh, bröllop med schamanen Durek Verät som jag har tagit upp en gång och därmed bru brutit, brutit mot en lång tradition. Därtill då har då mette Marets äldste son Marius borg gjort skandal eh, ja, och åtalas i ett brottmål om misshandel. Och Hon bör inte vara prinsessa, anser man då. Mm. Det är ju konstigt, alltså Märtha Louise där. Hur var det där? Men Var inte det äh, Katt ibland hermelinerna? Det tror jag. Just det. Jag tror det började där var det något. Ja. Var det inte... Uh du var någonting på guld, guld på dassen. Ja. Det där ska ni lyssna på. Där tror jag ni får en ledtråd. Ja, det kan vara bra nu alltså. Mm. Det kokar ihop, det kokar ihop alltså. Mm. Kondenseras nästan. Ja. Eller destilleras kanske snarare. Mm. Och ja, jättekonstigt. Norge är konstigt. Så alltså man ju varit med i Nato länge. Och, och ja... USA Örnen Sagan om ringen Örnarna kommer. Ja, jättemärkligt. Eh, märkligt beteende helt enkelt. Som om det vore konstlat, Fyra örnattacker på fem dagar i Norge. Mm. Vad hette den där då? Valdemira. Just det. Den blev överkörd och dog. Jag undrar om de ska obducera den. Mm. Men det där är märkligt. En mamma fick i alla fall kämpa för att få loss sin tvååriga dotter efter att flickan blev attackerad av en kungsörn. Det är den fjärde örnattacken på fem dagar i Norge. Det är obegripligt, säger en örnexpert till NRK. Den nästan två år gamla flickan var ute och lekte i Orkland kommun strax utanför Trondheim i Norge när en kungsörn attackerade. Flera andra barn och vuxna fanns i närheten. Örnen kom från ingenstans. Nåja, och tog tag i flickan. Mamman klev fram och tog tag i örnen. Men fick kämpa för den ville inte släppa taget. En granne fick hjälpa till, säger flickans pappa till NTB. Flickan behövde ett par stygn i bakhuvudet och fick skrapsår efter örnens klor. Attacken är den fjärde på fem dagar i Norge, rapporterar NRK. Samtliga anfall har skett på helt olika platser. Att örnar attackerar människor är så ovanligt att jag inte hört talas om det tidigare. Om man bortser från väldigt gamla historier som inte det bekräftades i ornitologen och kungsörnexperten Alv Ottar Folkestad i naturskyddsorganisationen Birdlife till NRK. Eh, det finns ingen logik i vad som händer. Det är inte det vad som händer. Eh, Det som är ett svart hål. Det är ett onormalt beteende. Eh, enligt Folkestad som sett bilder från samtliga angrepp, är alla gjorda av unga örnar. Unga örnar? Jaha. Ja. Ja. Som precis lämnat sina bon. Eh, han säger att det är inte troligt att örnarna attackerar av svält eller jaktinstinkt eftersom de inte ser människor som byten utan att det är snarare troligtvis är en försvarsreaktion eftersom de har känt sig hotade. Jaha. Ja, ja. Om man kan få dem att känna sig hotade då så, så kan de gå till attack på det första de ser alltså. Som är litet då. Eller hur funkar det där? Jag vet inte. Men det bör kontrolleras om de är sjuka säger Folkestad. Vi har tidigare sett avvikande beteende för havsörnar efter sjukdomsfall säger han till NRK. Ja... Mm. Kanske en, ge en genterapeut som har varit där? Jag vet inte. Nej. Jag tänkte att det var ju synd att får jobba över så mycket sådär. Men... Eh, vi får ta det med honom när han kommer nästa Han är ju väldigt ornitologiskt bildad, hör och häpnad alltså. det är jättekonstigt. Han ser inte ut som någon sån alltså. Men jag har jobbat som det liksom med fågelmärkning och jo liksom. Ja. Mm. Jaha. Och... Eh, vad ska jag säga? Facebook och jag är inte så där... Eller Facebook är inte så jätteglada av mig alltså. Nej. Ja har kraftiga åthutningar skulle man kunna säga. Mm. Men jag vet inte hur allvarligt ska ska ta på det där. Liksom. Och jag vet inte heller hur själva eh, upplägget med Facebook ser ut. För här, det är ju inte så att Facebook ska bort. Det. Eh, man kan väl säga så här, det Donald Trump sa om det här med, med medierna. Det inkluderar det. det ska inte, så ska det, Facebook ska fungera också. Mm. Man kan väl säga så här, vi har väl en åtta veckor kvar ungefär och då kan, kan det bli lite svängigt. Ja, det, det så kan man nog tänka sig. Ja. Och vi har väl tänkt då i alla fall så här långt har vi tänkt att vi ska väl köra lite eh, dagarna kring valet alltså. Då ska vi köra lite mera helt enkelt. Så där. Mm. Faktiskt. Ja. Och desertering och insubordination håller på att bli huvudproblemet för Ukrainas väpnade styrkor. Och det står även i svenska medier alltså. Ja. Och bara under de första fyra månaderna 24 inledde ukrainska åklagare straffrättsliga förfaranden mot nästan 19 000 soldater som antingen övergav sina poster eller deserterade och Ukrainska befälhavare säger att förstärkningarna är för få och långt emellan. Vilket gör armén utmattad och demoraliserad. Situationen i infanteriförbanden nära Bokrovsko är särskilt svår. Undrar varför, ja, vissa undrar varför de skickades till Kursk och ja, när den östra frontlinjen är i kaos. Ja, och som sagt, frågan är. Det här hade inte kunnat hända utan Zelenski heller. E, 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 ja. Han är väl en av världsscenens mest, mest givna skådis, skulle jag vilja påstå. Mm. Allt klart, Lindsay Graham, senaste utspel. Då. Han, han, ja. Nej, det är klart. Jag vet inte. Mm. Ja... Ja, just det. här kommer Peter Eriksson har dragit på en bra här också. Från Sveriges Radio igår. En anonym ukrainsk officer om kurska aktiviteten. Om det är något mina underställda var besvikna över så var det att de inte fick order att fortsätta mot Moskva. Ja, Jaha. ja just ja, det. det var Lubna El-Shanti som har skarvat en del tidigare som stod för det reportaget. Ja, ja jag vet inte, det är inte så mycket att fästa så stor. Stort avseende vi alltså. Lavrov har kommit till Saudiarabien och, och ska väl då träffa MBS, Mohammed bin Salman. Och delegationscheferna kommer att diskutera situationen i Mellanöstern, inklusive den förvärrade palestinska israeliska konflikten, Syrien, Jemen och Libyen. Ja. Mm. Och Ian han är i tagen här nu och han tycker det är typiskt ryssar som kommer på att man kan diskutera fram lösningar istället för att slåss. Varför har de inte sagt något? Ja, det vet jag inte faktiskt. Och man vä väljer nu att kommentera från ryskt håll en... en, ja, en Nylig uppgång i antirysk propaganda i Storbritanniens, bland Storbritanniens medier. Och ja, jag vet inte vad vi ska säga om det där egentligen. Det är inte så mycket att säga. Så det är det. Eh, den här teatern ska gå alltså. Mm. Och, och det ska trappas upp så mycket att det blir events alltså. events. Mm, Mm. Det ska du göra. Och, de måste sig och mod då måste mottagaren vara mogen. Mm. Det, det, det är en sån grej. Alltså. Så, ja, jag, jag skulle säga så här, jag skulle inte bli förvånad om det blir ett väldigt fint väder under rätt lång tid. Alltså. Så folk absolut inte har lust att vara inomhus. Ja, är det snö och helvete och, och, och kyla och regn och sådana grejer. Då skiter väl folk i vad som händer utanför huset. Då sitter de bara där här i det där landet. Ja. Faktiskt. Men också kan man ju vända på det och säga så att du Tvinga ut dem i det där istället. Och då ska de söka skydd i någon... Ja, ni förstår. Själv alltså. Ja. Som sagt, eh, begränsat... Eh, ja. Jag kan inte, göra en massa saker som jag inte gör ändå men det spelar väl ingen roll sådär. Mm. Ja. Det är ju speciellt alltså. Och den 10 september då är det. Och den 10 september i morgon då. Är det inte någon diskussion då? Jo det är det va? Mm. Hur kommer det gå för Kamala Harris då? Mm. Ja, Donald Trump, det verkar ju som att de satsar på eftervalet. valet. Va? Då är det ju samma risiga soppa som tidigare. Fast den här gången så blir det väl lite annat utfall på den då. Tänk det här tjatet om vattenstämplarna på valsedlarna. Att det är ingen som följde upp det. Varför då? Ja. Kanske var det så att man måste, dels för att exponera helheten och dels för att, så att säga, visa att det här är någonting man har hållit på med under lång tid på flera andra ställen, Venezuela till exempel, Brasilien till exempel. Mm. Så var det några mer ställe där också. vara. Att det inte de också dominiummaskiner? Mm. Jo men så var det va. Ja Sen var det visst på Balkan också tror jag. Och sen var det inte något sådant här konstigt med, med den här Leonardo-grejen. Jo, det tror jag det var. Faktiskt. Och Brasilien, 7 september, så är ja, det självständighetsdag alltså. Men jag vet inte självständigheten. Hur fan är det med den där egentligen? Brasilien, Eriksson. Har de varit där länge eller? Jag brukar säga det att det, är ju, det är ju, finns det något annat företag där överhuvudtaget som inte är kontrollerat av svenska globalistintressen. Det är ju konstigt. Ja. Och ja, september den 8 utgör då den internationella dagen för solidaritet för journalister. som Det här etablerades 1958. Mm. Ja. ja, jag vet inte. Journalistiken. Som alltid har varit ett verktyg. Precis som religionen. För maktens vidkommande alltså. Mm. Det är ju konstigt. Faktiskt. Ja. Ja. Speciellt. då. Orban han, han eh, tycker att det eh, är väldigt skadlig position. Eh, för Europa då när det gäller Ukraina. Mm. Ja. Och, och det här gynnar inte EU-länderna alls alltså. Nej, det gör det inte. Utan det här är någonting som bara ställer till det nu alltså. Mm. Det är lite konstigt alltså. Och, och vår säkerhet är inte hotad alltså. Ja, och om Europa har bestämt sig för att bli en part i den här konflikten så, ja, det håller inte Ungern med om överhuvudtaget alltså. Nej. Vi har ju sagt någonting om det där med EU är någonting med NATO och Israel och de här överstatliga organisationerna i sin nuvarande form och tappning. Några gånger kanske eller? Ja. Och eh, ja, IVO. Ja. Riksrevisionen granskar hanteringen av klagomål där. Ja, det är väl inte så märkligt kanske? nu nej. Det var genomruttet där också. Frågan är väl nu här snart att, vad är det som inte är det? Man får väl säga så här, vad ska vi med det där till då? I huvud taget, det gör ju inte någon nytta för samhället. Det är bara skit allting det där. Det är ju konstigt. Och det är ingen idé att säga nej, vi kan inte göra något, så vi låter det vara. Men det är nog inte in, in, något bra sätt att bete sig på. Det tror jag inte. Det tror jag vi ska låta bli faktiskt. Ja, faktiskt. Och, och de måste ju så att säga ta sitt ansvar. Man måste kunna utkräva ansvar. Det måste man ju kunna göra av IVO också. För annars är det ju bara, det är ju som att ha Finansinspektionen så. Alltså. Det är ju bocken som vaktar örtagården liksom. Mm. Ja, eller räven som vaktar hönshuset alltså. Och Världen eller världsordningen är under hot, alltså på ett sätt som vi inte har sett sedan kalla kriget, säger då de amerikanska och brittiska spionchefer. Då. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det där. De verkar ju ha betett sig lite illa själva, till och från, över tid. Kanske. Kan det vara det som är själva poängen? Nu vet ju inte jag det men jag känner någonstans att det skulle kunna ha bäring på verkligheten att det är så. Faktiskt. Ja. Mm. Speciellt alltså. Mm. Men frågan är ju vilken sida står de här spioncheferna? man måste ju också tänka på att det här är ett folkbildningsprojekt först och främst. Det handlar inte om att vinna val. Det handlar inte om någonting i, i, i den riktningen. Det handlar inte om att hämnas. Det handlar inte om... För om inte vi har en tillräckligt medvetet medveten befolkning så hjälper inga reformer i hela världen. Så enkelt är det bara. Och det måste vi komma ihåg alltså hela tiden. Ja, en sorglig dag för demokratin i världen. Venezuelas oppositionskandidat Edmundo González tvingas fly landet. Ja, det skriver Luz Meli Reis i en analys i El Pä. Eh, ja, och, och dels representerar flykten president Nicolás Maduros maktövertagande. Dels betyder det att Maduro de facto kommer att vara landets president när nästa mandatperiod inleds i januari. Hur var det där med, med Dominion och, och, och Venezuela? Och var den andra, var hans bolag i närheten? Var det någon som, hade Nynäs Petroleum någonting? Med det? Ja, förutom Ericsson och de andra naturligtvis. Ja. Jag vet inte, Venezuela också? Är det någon strategisk position för att smuggla? Är det inte mycket Venezuelanska gangsters i USA? Ja, de, de är beväpnade också har jag förstått. Ja, det är de som går och in, plockar in hyrorna numera i bostadsområdena också. Mm. Jag vet inte, men det handlar ju mycket om vapenlagar och sådana där grejer Ja. Ja, ja. SVTs korrespondent Tigran Feiler, är en släkt med Dror Feiler kanske? Säger att Gonzales och Rotsia. nu kan sälja sig till de drygt 7 miljoner vänsterlandet. Som lämnat landet de senaste 10 åren. Vad är det för de i vägen då tror jag? Mm. Ja... Det är svårt att säga sådär om de här återkommande namnen. Är de dumma i huvudet eller begriper de inte bättre? Eller vad är det frågan om? Eller är det teaterspelare för hålla igång grytan kokande så att fler ska kunna hinna Äta den här soppan så att jag förstår att det händer någonting här nu. Det är konstigt. Uh. Mm. Jag vet inte. Eller är allt kontrollerat och styrd teater? Ja, men vet jag inte. Eller finns det en djupstad som kämpar för sin överlevnad verkligen? Det känns ju inte som att det finns så mycket sånt alltså. Det verkar jättesvårt att tro att det är så nu i det här skedet. Det verkar ju vara som det är... Ja. Ukraina verkar mer en liten skrotanläggning, en skrotningsdepå för ja, militär Militärteknologisk alltså. Militär teknologisk hårdvara. Ja. ja, ja, Anders Lindberg går där förut och säger att det är dags att låta Ukraina attackera ryska mål. Jag, jag måste ju säga att, att i det här skedet så... Nej. Det tror jag inte på helt enkelt. Och dessutom eh, har jag träffat Anders miljon gånger i verkligheten. Eller många gånger i alla fall. Diskuterat Och han säger ju uttryckligen, har uttryckligen sagt till mig, jag tror inte det finns konspirationer på det sättet som jag beskriver. Nej. Så är det ju. Mm. Han konspirerar bara lite i sådana namn när han och Danberg pratar om att sätta dit folk och sådana grejer. Mm. Ja, ja. Ja, vad ska man säga? Dags att låta Ukraina skjuta. Ja, jag vet inte. Mm. Ja, ja. Mm. Undrar om inte Anders har en kniv mot Men Ja, det kan man nog säga. Om inte, han är han en uppviglare fullständigt galen. Ja. Det kan man ju säga. Ja. Och... Ja. Mm, mm. <laughs> Jag vet inte. Kea, han är i alla fall torr som få. Han är inte så jävla göteborgs på det sättet. Alltså. Mm. Ja, lite sådär alltså. Faktiskt. Och det börjar bli riktigt dumt alltså det här. Ja. Av ormtunga. Jag vet det. ja det är svårt alltså. Ja, det fruktansvärt tragiskt att de i sin inte ens verkligheten. Det är inte Putin som bestämmer i Ryssland. Han är bara ansiktet ut det som verkligen bestämmer i ett råd som kallas duman. Allt Putin gör är att förmedla det. Så vill jag varken mer eller mindre. Det vet jag inte riktigt heller om det är så. Liksom. Det är nog, Gud, duman är nog rätt så bra. Har nog varit i alla fall. Jag vet inte om den är särskilt ren. Alltså det kan inte jag uttala mig Så jag vet inte. Nej. Faktiskt. Eh, man, man ska... Ja. Ja. Hotelser ska vi inte ha på där. Det, det verkar ju extremt dumt. Men det kunde man förvänta sig att det skulle börja dyka upp sånt också. Mm. Jaha, och jag la upp en bild på White Earp. Och som sagt, det har med Wells Fargo att göra. Det har med J.P. Morgan att göra. Det här är tider då det går ihop över seklerna. Ordentligt. Mm. Nu ja, kom kommer in en fluga här också. Snart kommer han att sätta sig på linsen där, det är jag säker på. Ja. ja... Och I flödena kommer det upp det här med White Earp och historien om inbördeskriget och ja, de här grejerna. Det är lite udda, måste jag ju säga, faktiskt. Och, Sen har jag delat en massa operagrejer och det får ni fundera på vad är det är för någonting. Sådär. Men det hänger ihop. Ja. Kjell och statyn på plats på Esplanaden i Sundsvall. Det där man en konstig grej, alltså. Måste jag säga. Mm. Men den håller vi på så länge. Men jag tror att har med solisterna solist hade att göra. Eller jag vet det. Den här solisten hade väl varit en son som ställde, eller gjorde väsen av sig på på någon -gala med. Mm, Precis. Och, och ja... Conor McGregor, president, i Irland. Det är märkligt, faktiskt. Kanske någon som kan era, ena Irland, ja. Under den konflikten, är den underblåst någonstans ifrån möjligen? Finns det ens några, några andra typer av konflikter? som man men, men uppmanar i de här konflikterna någonting som rimligtvis borde påverka de här globalistis globalistiska företagsintressena på ett negativt sätt. Eller? Och ändå så gör inte den djupa staten ett skit åt det där. De kan inte det förstås. Nej. De kan störta diktatorer, alltså you name it. Men, men där rår de inte på. Jo då, ser du. Det... Jaha, bilderna inifrån den oförglömliga festen. Det verkar vara som... Ja, ja, jag vet inte. Tack och avskedsföreställning. Mm. För vad som har varit. Och, och någonstans skulle man väl önska att de här människorna som... Ja, kanske... Ja... Men jag vet inte. Det är ju ingenting som tyder på det helt enkelt. Det verkar snarare som att det är liksom en som en sufflé, luften går ur, den faller ihop bara. Och i flödet kom Amerigo Vespucci upp och Amerigo Vespucci är alltså en, även en, det är namnet på ett fartyg, ett skolskepp, skolfartyg, ett segelfartyg. Och det var en italiensk sjöfarare och upptäcktsresande också som främst är känd för att världsdelen Amerika har givits namn efter honom. Och då kom det in någon människa där och, och, och föreslog att det var något no, ja, konstigt alltså. Det, mm. Ja, det går inte med de där vanliga enkla koden. Det måste finnas något överjordiskt uh, konstigt. De tröttnar liksom inte. Samma sak med de här monetärmekaniska diskussionerna som pågår i olika forum och tr olika trådar. Det är konstigt. Mm. Mycket märkligt, mycket märkligt. Mm. Och sen det kommer en regnbåge från danska Wien som är mm. ansvarig för presidentvalskampanjen för Donald Trump. Alltså. Ja, det kan man ju fråga sig. Vad är det där för något egentligen? Regnbågsrevolution, tycker Ian. Jag vet inte. Kanske det. Ah, guldkistan, tänker Hasse. Mm, Wizard of Oz. Mm. Bill Still, hade någon sån där grej. Mm. Från dark to light. Från bron till domplatsen. Bifrost. Och då blir det fan lite guldregn över stan, tycker... Mm. Ove Ja. Guds löfte till oss som påminnelse att inte översvämma jorden igen. Mm. Ja. Svara Zetterlund, vi vi och Hamlet. Människor skapar gudar utan människor existerar inte gudar. Exakt som tomten. Ja. ja, det kan man ju säga. Det är lite undligt det här. Det mesta är dolt men öppet. Och i Arizona har man börjat maskera de här masterna. telekommasterna. masterna mm. Ett kaktus här, vad konstigt. Mm. Vad menar de med det? Ja, det är märkligt. Ja, och då har ju massa olika idéer om vad det kan vara för någonting. Då. Det är Harp och det är alla möjliga varianter alltså. Mm. Ja. <laughs> ja. Vad ska man säga? Mm. Det, det, är lite, så där, det är lite roligt det där hur, hur folk resonerar i de här sammanhangen faktiskt. Det är skojigt att se. Det är med viss behållning jag ser utvecklingen, det ska jag erkänna. Alltså. Och som sagt, Kina ja, sluta med bortadoptera barn. Liksom. Mm. Så där är det för 30 år 30 år sedan. Ja. Mm. Mm. Om man tänker efter då, då vad, vad, vad har det blivit av det här? Hur lång tid är det planlagt? Ja, uppenbarligen så var det ju på 80-talet redan som det var. Mm. Då är det ju över 40 år i alla fall, det vet jag. ju. Mm. Sen har det ju stått några små detaljer om det där med 79 också. Ah. Mm. Ja, det är ju som lång tid nu, faktiskt. Ja. Och vad handlar det här om då egentligen? Skolbrännare krävs på 73 miljoner. Och två 14-åriga tjejer frös och bestämde sig för att bryta sig in i Gottsunda skolan genom ett fönster. Med hjälp av en hammare tog de sig in i personalrummet där de hittade en papperskasse med tändvätska och tändstickor. Jaha. Ja, och nu ska de ha då 73 miljoner. Några saker är ju mer eller mindre uppenbara. Det drar i alla fall upp händelser eller uppfrågan om skuld till enskild part i justa verkligheten. Den här enskilda part som kräver de här 73 miljonerna. Hur länge ska de kunna sitta på dem då? Tjejerna var ju inte så liksom gamla när det begav sig då. 18-14 år alltså. Sex år senare. Nu är de 20 alltså. Mm. Men nu ska de ut med 73 miljoner och kommer de få behålla hela livet. Och, och, och så kan man väl lägga till då kanske att... Ät, ät, vad är det för jävla system där man då drar på med ett yrkande som man verkar sakna helt koppling alltså. Ät, till det möjliga. Vad, vad är det för jävla rättssystem? Hur länge, alltså det är inte någonstans, det är ju helt hål i hela huvudet alltså. Mm. Erik han, han tycker att de här två flickorna, att de ska kunna betala av det där, det är ju helt osannolikt alltså. Det enda det kan leda till är livslång skuldsättning med stor risk för sociala problem och möjlig kriminalitet. Det är nästan som man kan se det svenska rättssystemet gnugga händerna bakom ryggen i förvisning om att de har lagt grunden för ännu fler kriminella. Ja, men det finns nog en positiv effekt och det är om eh, detta vansinniga yrkande har ett uppgift att ytterligare exponera det svenska rättssystemet. Jag tänker, jag tror det. Faktiskt. Och det är så det måste gå till. För det är lika sjukt hur man än gör alltså. Ja. Och Elon Musks företag Spacex står nu bakom nästan två tredjedelar av de aktiva internetsatelliterna som kretsar kring jordklotet. Ja, faktiskt. det är helt utan planering det händer bara. Sådär. Och SpaceX har då 6 370 aktiva satelliter runt jorden. Det innebär att Elon musk -företag är mer än tio gånger större än den närmsta konkurrenten, den brittiska startupföretaget företaget OneWeb. Mm. Starlink är då verksamt i 102 länder och över 3 miljoner kunder som betalar för att koppla upp sig mot satellitnätverket. Ja, Ja det är ju som det är naturligtvis. Och då är det inte så mycket idé liksom måla på och, och tramsa med det här andra. Äh. Men det måste liksom till ändå för att hålla grytorna kokande. Det är bara så faktiskt. Mm. Jaha, kraftig brand i litiumbatterier och, och det, både återvinningen och produktionen är alltså skadlig numera för miljön. Och ingen jävel tror på det där längre. Nej. Och i Torsboda och Northvolt och kineser, kineser, det är konstigt det här alltså. Mm. Och Donald Trump blev mycket mycket kränkt alltså. Mycket kränkt. när Rysslands president Vladimir Putin uttryckte stöd för sin valrival i USAs vice vicepresident Kamala Harris. Mm. Ja, vet jag. vet inte ja. Mm. Man måste tydligen ha en ladd eller en omgång till i det här. Det får vi nog räkna med nu. som det ser ut så, inte. Men vi får fortfarande hoppas alltså att de... Tjingsa för tjingsa på sista där alltså. Och så ta Michelle och, och eller Michael och, och hela det. Mm. Ja, jag, jag tycker det vore roligt faktiskt. Mm. ja som sagt, mm, han är nog lagom kränkt. Ja, det skulle man nog säga faktiskt. Nu åker popkornskålen fram. Och, och ja, men och svenskar tänker på fel saker. Anders Q Björkman. Och ja, vad ska man säga? Det där det är ju vad det är liksom. Och, och, det kan ju vara värt att fundera på vad det egentligen är för budskap som förmedlas mellan raderna och vilka opinionsbildningsmässiga effekter som det här skapar och som man eftersöker kanske framför allt. Heterosexuella män tänker ofta på romarriket, åtminstone enligt en viral spaning som den svenska influeraren Saskia kortgjort i höstas. Nå, tillåt mig att påpeka att genomsnittsmannen också funderar på andra saker som Oasis, Formel 1, AIK eller den sovjetiska generalen Zhukovs Niptungs under andra världskriget. Eftersom vi talar om heterosexuella män tänker de också givetvis på kvinnor och som en naturlig följd av, det här kommer, eh, av detta intresse, om lyckas då de bli får de tillfälle alls alstra avkomma. Eh, skänker inte rent av sina barn en tanke ibland? Eh, med detta sagt har jag själv eh, tänkt mycket på Romariket på sistone. Jag har nämligen läst nyutgåvan av den polska nobelpristagaren Henrik Sienk Sienkiewicz Roman Q A. Det jag en kursare på officershögskolan som heter Henrik Keversvans med Z. Han kallade det för Z. Också. En berättelse från Neros dagar i översättning av Jan Henrik Svan. Boken som ursprungligen gavs ut 1896 och som porträtterar brytningstiden mellan antiken och kristendomen i Rom börjar lovande med kejsar Neros orger och maktfullkomliga nycker. Dessvärre övergår den efter några hundra sidor i en from panegyrik över kristendomen, vilket, hur man än ser på tron, får romanen att bli lite långtråkig. Sienkiewicz lär ha haft sin tid Tsarryssland i åtanke när han skildrar det depraverade Rom. Historikern Christian Gärner påpekar i, i sin understräckare om Kuvadis att i många idag finner en parallell mellan Neros Rom och Putins Kreml. Men boken skulle också kunna läsas som en sorts allegori över ett USA som åter är i händerna på Donald Trump. Han bussar förvisso inte lejon på sina fiender som Nero gjorde med de kristna men han talar gärna om den hämnd han tänker ta om han vinner valet i november. En annan likhet är den narcissistiska självöverskattningen. Nero trodde sig vara världens största diktare. Trump säger sig kunna fixa fred mellan Ryssland och Ukraina på 24 timmar. Apropå jämförelsen Rom-USA kan man fråga sig om vi svenskar, oavsett kön och sexuell läggning, egentligen inte tänker allra mest på USA. Upptagenheten av det stora landet är så omfattande att det är emellanåt framstår som att vi tror att vi bor där. Om amerikanska studenter tältar för Palestina vill vi också eller vill också svenska studenter göra det? Om Högsta domstolen i USA naggar abortlagen i kanten börjar svenska politiker tala om att grundlagsskydda aborträtten. Och om Bruce Springsteen sjunger ”Born in the USA” brister de svenska fansen på Ullevi ut i allsång. Som om orden vore sanna även i deras munnar. Ja, SVDs Andres och sammanfattade nyligen som att raggarnationen Sverige alltid haft fler amerikana orienterade kritiker per capita eh, ja. än något annat land, USA inkluderat. Ja, besattheten märks i populärkulturen, den massiva nyhetsbevakningen och i språket. Besattheten märks alltså. ja. Svenskan kryddas inte längre med lånordsvang och anglicismer utan också genom att engelska, ibland hela fraser, stoppas in i det som i övrigt ska vara svenska meningar. Här verkar finnas en tro på det sagda på det sättet att det förstärker på något vis. Alltså, det är mer trovärdigt. Han är överläkare eller professor. Resultatet kan det i värsta fall bli som följande mening. Den är äkta, it's or all real. Alltså, Ur branschtidningen Resumé. Vår, vår reason to talk i det här avseendet är att Lindex higher purposes är att empower and inspire women everywhere. Och det jobbar vi med på olika sätt. Alltså, Trenderna har nått samhällshierarkins allra högsta topp när statsministern i veckan presenterade regeringens infrastruktursatsning. Jaha. Det här ska inte tolkas som att det är mer fancy vad det är. Jaha. Och Varför gör vi på detta viset då? som de här små i här ja, Språkprofessor Ola jo Olle Josefsson i många års språkbekant Svenska Dagbladet menar att det delvis beror på att makten finns i USA. Ungefär som den en gång fanns i Rom och latinet då bredde ut sig. Att ersätta sitt modersmål med maktens språk blir ett sätt att visa underkastelse eller att man är med i gänget. Men dagens USA, är det något att trona efter det? Så i sin nya bok i imorgon är jag långt härifrån. Ett avskedsbrev till USA berättar Martin Jelin under många år usa konsulten på Dagens Nyheter att han älskar landet men också att han inte vill bo kvar i ett land vars städer är ett oändligt gytter av motorvägsavfart. där halvautomatiska vapen finns i varma var och varannans hand och där intoleransen är på stark tillväxt. Nu har han flyttat till Europa, närmare bestämt Paris. Ja, troligen ett bra drag. I det ekonomiskt senaste mätning av vilka städer i världen som är bäst att bo i lyfts Europa särskilt fram. Tre europeiska städer toppar listan. Wien, Köpenhamn och Zürich. Gängkriminaliteten har fått Stockholm att halka ner i nivå med USAs högst rankade städer. Så även om det må finnas anledning för svenskar att drömma sig bort borde kanske inte föremålen för längtan ligga på andra sidan Atlanten utan snarare på andra sidan Ö Öresund. Och skulle vi heterosexuella med prompt vilja lägga tankemöda på ett mäktigt imperium i historien så finns inspiration att hämta hos listätan i Wien. I ja, stället för romarriket, varför inte variera med att ägna sig åt Habsburgska riket en tanke då då? Mm. Ja, det där är tänkvärt faktiskt, måste jag säga. Ja. Mm. Jaha. Och det är alltså bara dagar kvar till den mycket uppmärksammade debatt mellan Trump och Kamala Harris. och Trump skruvar upp retoriken ordentligt som vi hörde här nyss då. och hotar att fängsla fuskare. Eh, när jag vinner valet kommer de som fuskar att åtalas till fullo enligt lagen vilket kommer att innefatta långa fängelsestraff så att denna fördärvning av rättvisan inte sker igen. Mm. Och som sagt, varför har man inte gjort det? Men det var ju trots allt så att det här valet 2020, det var efter 2019, i november. Ja. Det här måste antingen vara rätt så välplanerat eller också så är det bara rena tramset och flamset som vi håller på med. Det sitter inte ihop, det finns ingen plan, det finns ingen djupstat. Ingenting som finns där. Visserligen verkar det som att svenska myndigheter är lite korrumperade mellan varvens mått sådär alltså. Är nästan lite institutionaliserat när det gäller sidan, men inte annars. Någon annanstans, nej. Ja, ska Sundsvalls kommunerna Ja, ni hajar alltså. Mm. Och det här är ju underbart alltså. Och, och de som är inblandade i skrupelfritt beteende kommer också sökas upp, gripas och åtalas på nivåer som tyvärr aldrig tidigare skådats i vårt land, skriver Trump. I ett svar skriver Mark Elias, framstående valjurist i Harris kampanj att de inte kommer att låta sig skrämmas av Trump som är desperat eftersom han är på väg att förlora. Mark Elias, ja. Ja, han är en skön snubbe alltså. Faktiskt. Ja. Konstigt det där. Jag undrar vad det beror på. Mm. Faktiskt. Det kan man ju fråga sig alltså. Ja. Dominion. Ja, man vet ju inte. Mark Elias, ja. Som sagt, det... Jag var inte han någonting med, med Russia Collusion där? Jag tror det, faktiskt. Ja, man, kunde, man kan söka på bloggen om det där också. Lite... Mm. Och nedtystandet av Hunter Bidens laptop är allvarlig. Ja. Mm. Men det, det handlar inte om att vinna valet 2020. Det handlar om att tillsätta Joe Biden. Det var det det handlade om. Mm. Så är det. Mm. Det måste man komma ihåg i det här alltså. Ja. Faktiskt. Mm. Finns det något val där Dominion är inblandad som har gått rätt till? Och Om det som sitter på kablarna och, och, och kan se inte säger något, vad säger det? Och om det som sitter på kablarna är under kontroll, vad händer då? kan man fråga sig. Ja. Mm. Ja, det är ju liksom rätt så givet det här alltså. Mm. Inga indikationer på fusk. Nej, precis. Ja, Jag vet inte vad vi ska säga. Det är ju löjligt det här nu. egentligen. Mm. Men det ska gå ändå. Och Kanada. Vi har Kristia Freeland, Vi har hennes släkt. Vi har, Om ni söker på Kristia Freeland på bloggen så får ni upp hur mycket som helst. Ja, och, och... Jag vet inte vad man ska sä säga om det egentligen. Alltså, det, det... Konstigt alltså. De ynglade av sig de här alltså. nazisterna. Och det är vi tillbaka där vi börjar i princip. då. Mm. Det är liksom samma lilla jävla krets hela tiden. Ja. Och chef för MI-6 vägrar att uppskatta hur länge ukrainska styrkor kommer att kunna stå emot i Kurskregionen. Ja. Som sagt... Uh, mm. Och han medger också att han när, för närvarande inte ser bevis för att Putins makt håller på att avta. Nej, vad konstigt. Det är ju konstigt, alltså. Mm. Ja... Och... Mm. Historien, ja. Mm. Ja, det verkar konstigt det där. Man, när det blev stort så att säga då gick man ihop där. Och, och det är klart att USA kan ju inte ha... Men, men så kom ju det här. Paperclip och det där också. Alltså. Och man gjorde inte något åt det. Det måste ju funnits människor i USA som tyckte det där var för jävligt. Ja, det, jag är säker på att det fanns det alltså. Mm, Det kan jag säga. Mm. Ja... Dimitri Medvedev han eh, tycker att eh, Donald Trump blev kränkt. Alltså den nuvarande administrationen. Och hotar då att häva sanktionerna mot Ryssland. Kommer han att eh, ta ner dem där man han blir vald? Naturligtvis inte sen. Trots sin uppenbara icke-systemicitet är Trump i slutändan en man av systemet. Ja, han är en extravagant narcissistisk typ, men han är också en pragmatiker. Trump som affärsman förstår att sanktioner skadar dollarns dominans i den världen, dock inte tillräckligt för att organisera revolution i USA och, och, och gå mot den antiryska linjen för den ökända djupa staten, som är mycket starkare än någon Trump. Och det är klart att ensam klarar sig inte Trump mot den djupa staten. Hur är det med Harrisons då? Dessutom bör inga överraskningar förväntas från henne. Hon är oerfaren och enligt hennes fiender helt enkelt dum. Hon kommer att förbereda vackra meningslösa tal och tråkiga exakta svar på frågor som hon kommer att läsa från teleprompter. och hon kommer att skratta smittande. Det där smittsamma skrattet, verkar konstigt. Mm. Jag vet inte. Sanktioner mot Sovjetunionen fanns under hela 1900-talet och man använder, ja det här nu i en aldrig tidigare omfattning. Och så för oss alla, vilket system som helst, alltså sanktioner för alltid och, och snar, eller snarare fram till nu, USAs kollaps under det omvikliga nya inbördeskriget är inte för inte som Hollywood gör filmer om det. Ja, eller också är det det valutafinansiella systemet är fel på. I, i, Oh, jag vet inte. Hon hade ju... Du... Är hon dum? Jag vet inte. Jag tycker... Oh, jag är jätteosäker på Kamala Harris om jag ska vara ärlig. Jag är inte ett dugg säker på det ena eller det andra. Jag konstaterar bara att... Mm. Och det kan man väl säga så här. Det där verkar ju jättemärkligt. Oh. Och räntebetalningarna på USAs federala skulder är rekordiga 3 miljarder dollar per dag nu. Alltså är det är Alltså Tre gånger mer än för tio år sedan och två gånger mer än för bara två och ett halvt år sedan. Den är exponentiellt växande nu alltså. Ja. Det, det är som det är alltså. Mm. Systemet är skuldmätande. Varken mer eller mindre alltså. Ja. Och ja, vad ska vi säga mera? Eh, Irak, USA kommer fram till en överenskommelse om planer på att Dra tillbaka USA-ledda USA koalitionsstyrkor från Irak alltså. Och de kommer börja lämna landet 25. Ja, 2025 i september. Och de trupperna lämnar landet i slutet, 26 då. Mm. Och det är inte slutligt godkänt ännu. Ja. Konstigt. Ja, Volkswagen planerar att stänga fabriker i Tyskland. Mm. Men stil också skulle visst lägga ner också. Någonting. Mm. Ja, På grund av krisen lämnade ett annat företag med flera hundra år gammal historia. Stil. Mm. Ja. Ja, det är speciellt. Får man nog fan säga. Alltså. Och Nederländerna kommer att se Ukraina med Air 2 Air-missiler. Alltså F16. Mm då gäller det att de får tag i några F16 som kan flyga. Och, och nu har de gett bort dem där så nu kan ingen annan få dem. Det där är ett avrustningsprojekt alltså. Mm. Och de där kommer aldrig att användas. Ingetdera alltså. Ja. Tyskland kommer tillsammans med Danmark och Nederländerna att överföra ytterligare 77 Leopard. leopard 1A5 stridsvagnar till Ukraina. Ja, nej, jag vet inte längre faktiskt på det viset. Men det där är ju svårt faktiskt. Mm. Och ja. Och som sagt, han tänker stoppa eller slopa sanktionerna. Och ja. ja Vladimir Putin han tänker då reglera kryptomarknaden och mining-operationerna. Ja, man kan i alla fall säga att det blir den mest transparenta delen i ekonomin. För den kommer ju vara helt transparent för alla att se vad det där lider. Mm. Det kommer inte finnas så mycket integritet i den. Nej. Faktiskt. Ja ja man, man tänker helt enkelt köra det här klart. Och, och vi pratar om Brookings institut med Robert Kagan Victoria Nulan och så vidare i de här sammanhangen. ja Det är vad det är helt enkelt. Det går inte mycket, så. ja och Sverige har inte längre en moralisk kompass. Säger ju Anders Lindberg. Ja, när Sverige talade så lyssnade man, ja, för alla visste att det vi sa var sant. Att sälja ifrån var en filosofi på mäster Olofs tid. Björ, det ja, jag tror många svenskar fortfarande har den självbilden, att Sverige står upp för vad som är rätt i världen, att vi står på en svages. Förtrycktes och utsattes sida. Att det vi säger är sant även om det reta mäktiga intressen. Mm. Så är det inte längre. Vi står mer oftast reflexmässigt på maktens sida. Ja, kan man säga. Man har inte sett så stor kritik på Ander, från Anders håll eller gäller Investor i alla fall. Det har vi inte gjort. Det mm. Vår moraliska kompass snurrar inte ens. Vi har ingen. Som när utrikesminister Billström sa att Israels krig i Gaza var proportionellt. Eller att Turkiet var en demokrati. Ja, och så vidare. Mm. Så, men det är ju konstigt det där. Alltså, nu viskar läcker till olika medier att Billström egentligen velat ha en annan politik hela tiden när den regeringen bedrivit just den frågan om Israel. Att det bidrog i, till hans avgång. Jag tror det kan vara så helt enkelt. Jag tror att Billström var där i något annat ärende. Mm, det tror jag. Ja, och orerar han kring det här då, då. Men tre bra saker har han gjort. Och sen är det mycket text om hur bra han är alltså. Ja. Och, och utrikespolitiken är totalt förfall alltså. Konstigt. Mm. Och där får Kristersson en släng av också. Ja. Men det är just så vår utrikespolitik sköts just nu. Ett gäng muntra liberaler, kristdemokrater och sverigedemokrater. Oftast utan andra meriter än erfarenhet från partiernas och ungdomsförbund och Twitter. Han är ju enig där med Alex Schulman. Det verkar ju jättekonstigt det här. Men frågan är alltså, är det så himla konstigt då? Om vi lägger in att den djupa staten finns som faktor i ekvationssystemet. Mm. Hur blir det då? Det får man fan fråga sig alltså. Mm, det får man fan fråga sig. Ja. ja och korsdrag mellan eh, Theresa Küchler och Lagerkrans, David Lagerkrans där och Bella Nilssons rosa bluff. Och, ja. och, och jättemärkligt alltså. det här med sumpen i Vesuvio och maffian. Och, Uh, Eriksson, Italien, Benito, Mussolini. Tänk att fascisten inte fick styrning på maffian. Eller vem fan var det som styrde maffian egentligen? Mm. Ja, det där är ju konstigt alltså. Och Bella Nilsson där som har bytt namn 18 gånger. vad fan det är alltså. uh. Det var kaxigt, lite själv Spela Nilsson hade ju jobbat med, som strippa och porrklubbschef och såg ut som det också. Men istället för att tona ner sig och bli mer businesslik så spelade hon på schablonen. och döpte om sitt företag till Think Pink och klädde allt i rosa. Loggor sig själv och sitt kontor. och satte liksom en ekivok eh, piff på det hela och det var säkert smart. Varumärket syntes och byggchefer och pampar ställde sig i kö till henne. De ville att hon skulle ta hand om deras avfall. och Bella och hennes anställda dök snabbt upp. De körde iväg skräpet i rosa skimrande säckar. Det var festligt på sätt och vis och lite hehehe. Ja, vilken brudfniss. Och allt i rosa dessutom. Och geschwint gick det. Soporna fördes bort och försvann. Puh, kom snart tillbaka och nästan allt återvanns. Alltså, ja, det var vad som sig i alla fall. Ja, sådär. Och, och nu, Det var vad hon sa då. och Bella Nilsson att numera omdömet för sextonde gången verkar vara ett framtidsnamn. Hon blev nominerad till ett tjusigt entreprenörspris. Hon omsatte 129 miljoner och plockade ut 13 miljoner i aktieutdelning. Och, och förberedde företaget för försäljning. Det var en framgångssaga helt enkelt med järva grepp och girl power och, och massor av lyxiga inköp. Och, men någonting var ruttet rakt igenom ruttet och ja, inte mycket av skräpet gick till återvinning alls. Hundratusentals ton med sopor dumpades istället i stora ögar som självantände och förstörde mark och vatten. Och det talas om den värsta miljöskandalen i modern tid. En giftig sörja av dioxiner, arsenik, PFAS, bly och koppar och sippar, sipprar ut på 21 platser runt om i landet och äventyrar människors hälsa. jag tänker oundvikligen på kamorran. Och det är kanske lite fräckt. Alltså, skuldfrågan är inte avgjord, rättegången mot Bella Nilsson. Och de tio andra åtalet väntas pågå långt in på 25. Och det var han Leif-Ivan där. Och båten är inblandad i det där. Det där blir toppen alltihopa. Den italienska maffian har länge vetat att sopor är det nya guldet. instinkt överlevnadsinstinkt att vilja bli av med det illa och gör oss till svaga. Konstigt det där. Om vi, vi kan slippa det som stinker låt oss gärna duperas av stora leenden och kvicka beslut. Och vi suckar bara lättare och betalar ut. tänk inte på att det som ser trashigt ut faktiskt också är det då ganska ofta. Och det här tjänar italienska maffian på jättemycket varje år. Och, ja. Soporna kan bli ett vapen också. I flera år har maffian drängt Neapel i sopor. Och folk har blivit rädda. Rädda för stanken, rädda för infektionerna, rädda för råttorna, flugsvärmarna och gift som sprids med bränderna. Ilska mot samhället bara ökar. Även det utnyttjar maffian och skaffar sig hållhaka på politikerna också. Ja, växande sopar i terror. terror ja. Det kan driva människor till galenskap och göra dem sjuka. Och därför folk ofta sätter eld på ögonen i hopp om att de ska försvinna. Men elden bara förvärrar situationen. Röken sprider sig som en vidrig laglös dimma över landskapet eller över samhället kanske. Som tolererar den här grejen. Eller kanske uppmuntrar rent av den här typen av verksamhet. Ja. Ja, vi lämnar, det var en Tydlig bild av vad som händer och vi lämnar bort viktiga samhällsuppgifter till oseriösa entreprenörer ja, som lurar oss med billiga trick och rosa säckar. Det är lite det är hela den djupa statens verksamhet skulle man kunna säga. Ja, faktiskt alltså. Det rosa bandet ja. Mm. Ja, det är ju konstigt alltså. Det där är konstigt. Mm. Ja, vad det har hållits på. Mm. Och George borst. tänker inte tala om vem man ska rösta på. Ja, det kan man ju säga är sådär alltså. Faktiskt. Ja. Och George Herbert Walker Bush och Rumsfeld där. Varnar mm. väg för Cheney och Nordkoreas roller. Kärnvapenhotet. Mm. Ja det där är ju konstigt alltså. Hur är det egentligen med den här bandarkimpen alltså? W George W Bush alltså. Vilken sida spelar han på egentligen? Han som inte vill säga vad han ska rösta på. Ja det där är konstigt alltså. om man nog får säga. Mm. Det är, måste ha funnits med folk på... I de här olika grejerna. Som har spelat med det här för att kunna genomföra det här folkbildningsprojektet. Det måste ha gjort. Mm. Lindsey Graham är given. Camala här börjar väl med att bli mera given i alla fall. Ja. Faktiskt. Och när SVD börjar lägga ut öppna pedagogiska analysexempel på en söndag så... Ja. Det är konstigt alltså. Det måste man säga. Mm. Ja det har faktiskt alltså. Alzheimer, det är att tappa orden det. Då ja, har man inte har ord att uttrycka sina tankar och känslor. man kan göra så med flit med folk för att nå mål. Och, ja. och skillnaden mellan att läsa information korrekt rakt är enkelt gentemot att söka den ovillkorligt implicita innebörden i vad som förmedlas. Alltså, vi ställde frågan om vad den här skandalen bestod med den här sumpgubben höll jag på att säga med kulturministern i Italien. Och, och nu kommer det fram att älskarinnan kanske är en spion alltså. Det är ju jättekonstigt. Det är samma dagar också. Ja. Och som sagt efter november 19 så var presidentvalet 20 efteråt. Ja. Ja. Och Leonardo Eriksson. Hur var det med hon, hon, juristen där? Hon var ju militäråklagare också. Just det, hon ja. Som hävdade valfusk där tidigt. Och sen var det någon rädda. Var det i Stortgart, tror jag det var? Ja. Just det. Mm. Ja, så det var någon safehouse där, var det inte det? Var snodden, man hem på några servrar där tror jag. Och då var den här firman Leonardo inblandad. Kommer ni ihåg det? Det där var ju lite lattjo faktiskt. Får man nog säga. Men hon hade ju blivit friare också därför för olika anklagelser. Bland annat då från Smartmatic och Dominion där. Just det, så var det också. Just det. Mm. Och Leonardo Eriksson samarbetar på ja. ja. Det där var ju konstigt. Lite rosa liksom. Ja. Mm. Det där kanske kommer upp nu. För nog var det så att det var också snack om de här vattenstämplarna. Också I de sammanhangen. Ja. Det verkar ju som att det här har förberett så in i helvete lång tid tillbaka. Mm. Det kan man säga. Ja. Ja, ni kära vänner alltså. Och Erdogan, där han tycker man ska bilda en islamisk allians mot Israel. Ja. Det kan man ju säga. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga mer egentligen. Och Dick Cheney, republikansk vicepresident under George W Bush. Ansluter sig till en växande skara kända republikaner som vänder sig emot Donald Trump. Ja, mm. ja det där är lite konstigt. Hur fan det här? Blev? Och det där fusket som var i Florida där mot äh, Gore, Al Gore, han äh, utsläppsrättsförsäljaren. Ja, mm. han uppger det i en intervju. De här människorna som har spelat teater och spelat med i det här måste ha rätt många ovänner just nu. Och ja, verkligen alltså. Och man har inte haft någon chef på UD. Alltså det är jättekonstigt. Att det, och vad har Billström egentligen gjort där alltså? Han mm. är väldigt populär. Alltså. restmöten på UD tog en märklig vändning. Man undrar från många håll vad det är som händer. ja Man ska man hålla med Urban där att eh, bil som har varit en mycket viktig kugg i den motor som drivit oss dit vi är idag. Ja, frågan är vilken motor det är då. Mm. Och, och, och så. Ja. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Man får liksom inte titta på det här rakt nu bara. Mm. Och man får nog tänka på vad är det som ska hända för någonting då? Ja, det verkar ju i alla fall som Donald Trump har klart för sig vad som händer. Utan Donald Trump så händer ingenting. Då kommer den djupa staten i de andra länderna snart att uppstå alltså. Så där kan man väl säga att det är för Xi Jinpings vidkommande för Vladimir Putins. Vidkommande och alla andras vidkommande. Faller USA faller hela världen. Så är det också. Mm. Och, och som sagt den här medicinen mot Alzheimer där. Godkänd USA men stoppades i Europa. Ja, det är klart att om man vill göra folk dumma så är det, Då är det bra att ta bort minne på dem i alla fall. Det är säkert. ja Mm, så är det ju. Ja, och jag la upp en länk på, om politiker och, som har gjort den här. Robert Kagan och Victoria Nolan där. Och några år gammal alltså. Brookings Institute. Det, det kommer liksom nu. Och, och, mm, på hela taget. Ja, kära vänner, så här kan vi hålla på alltså, i, i hur länge som helst. Alltså, det är nog helt otroligt. Faktiskt. Och som sagt, Italiens kulturminister avgår efter sex skandaler Det visar sig nu innehåller alla andra grejer som går att hitta på. Lite till. Sådär. Ja, faktiskt. Och, och det kan grävas en tunnel från Finland till Sverige. Jag undrar hur många tunnlar det redan finns. Mm. Faktiskt. Det grävs lite. Och ja, Brad summer alltså. Och Jens Stoltenberg Jag ska inte dansa på TikTok. Nej, faktiskt. Och, och Zelenskyj får nytt miljardpaket från USA. Vi behöver mer vapen. Ja. Mm. Och vilken jävla dåre avsluta kriget istället? i USA som ville Nej. Fan. Kom igen nu alltså. Ja. Ja. Vad ska vi säga. Mer då. I, i det här. Faktiskt. vi, vi det finns ju massa sådär. Säkerhetsbrister inom försvarsmakten. Personal tvingar fram riskabla avsteg. Det där är ju en lekstuga som inte... Är, ja, en politiserad militär liksom. Och, och, och så en dans, ryskklädd Kamala Harris. Jag vet inte. En AI-kompensation kanske. Ja, jag vet inte. Men, men jag blir som sagt inte ett skit förvånad om den äkta heller. Nej. Och som sagt, Trumps straff skjuts upp efter valet. Ja, faktiskt. Och, och Bill som tackade av på 17 minuter. Mm. Som sagt, och Donald Trump tänker ta bort sanktionerna på Ryssland om han blir vald president. I... Mm. Ja. ja, jag vet inte. Ja. Och väljarnas förtroende för Jimmy faller. Ja. Det är ju som det är nu. Och eh, ja. Mittens vd hotad i Sundsvall. Ja, det kommer att bli jävligt speciellt alltså. Det här nu. Var så säkra. Och... Eh, Apple hyllar Stockholm egen med egen på typ. Grabbarna från Eken är så rolig text där. Ja. Hyllning till Eken. mycket snack där. här Ja, oh, jag vet inte. Eken, ja. Det finns annan bank som har Eken också. Oh. Ja, ja. Med det, kära vänner. Så får vi säga att veckan har dragit igång. Ett evigt malande och det lär bli mer alltså nu. Och på ja, onsdag så får vi hoppas att Conny är pigg och rask igen. Och inte har varit uppe så sent på natten. Och med det så vill jag önska er en fantastiskt trevlig måndagkväll Så återkommer vi på onsdag med andra ord. Trevlig kväll.